tänk om att det är därför står de och harvar. Och så tror de att... Se så. Det är därför... Ja, ja. Åh, oh, nu fick jag. Vad mycket var det? Nu kan jag sluta spela ump. Jaha, det var fan. Alltså jag hör någon som verkligen bara matar skott någonstans. Jag var en gubbe ifrån dig på squad wipe. Nej. Jag kan se hur död det är. Defibratoren lär ju vara bättre än kniven och döda folk med. Ja. Alltså, är den bättre? Allvar. Dör allt på ett skott. Jag ser ingenting. Ja, det får slå fan att det är långt. Den går in och skriver på hans profil, så här länken till din M320-video. Alltså, jag har grenade perk, så jag har. Men jag... De har ju olika. Ja. Vad sa du att jag skulle ta nu? Ja. Alltså, jag är så sällan jag använder granat egentligen, att jag ska ha två, det är... Ja, det... Det ligger en sniper mellan vagnarna där borta. På höger sidan där. Nu fick jag suppression medal. Nice. Mm. Den här. Ah, ja. Jag är slut på skott, så jag måste använda det här jävla geväret. Jo, men jag står... Jaha, du står där. Ja, ja. Hackar. Alltså, vi håller ändå på att förlora här. Det är det som är så roligt. Ja. Skådvård. Ja, USA-stolp.
Jag tycker nog den vanliga granaten är bättre än grannarkassan. Nej, men det är det som är nice. Du kan slänga dem runt hörn och grejer. Det går inte med vanliga. Ja. Jag säger bara, det är typ... Och kill assist. Det är nere på vänster sidan. Ja. Gå framåt. Jag också. Nej, där dog jag. Då har vi bort suppressorn och extended mag M60. Ja. Oh. Härligt spawn. Oh shit, vi vinner ju det här. Mm. Det känns så, va? Quick die, slow die, fast. Jaha. De är inne i rummet där bredvid. Japp, jag försökte springa in där, det gick sådär. Nej, men nu kan han få mig? Du rössar för lite, till skillnad från... Revives alltså. Oj, suppression medal och en conquest medal. Nice. 47. Ja, jag fick bara 43. Han kom in sent. Ja, jag kom in lite sent, ja.